Det var guldmatchen 2010 mot Mjällby på nya stadion. Och nu visste jag att det var förmodligen sista gången på ganska länge som jag skulle kunna vara på plats. Och det var för att jag precis hade fått veta att jag var gravid. Jag hoppas att han ska få med sig lika mycket härliga minnen och alldeles att vi ska få det tillsammans såklart.